Ja, vi har varit på Circle K och köpt just precis schysst käks kebab. En kyckling och en klassisk. Så vi ska börja med att packa upp kebaben. Vi kan ju titta hur det ser ut. Vi valde att ta med hem. Alltså, jag är nästan säker på att han gör reklam för kebabkungen är mycket större. Men vi vill veta ändå vad den väger. 405 gram klassisk. Och det är väl lika bra att titta på kycklingkebaben. Ja, den ser ju identisk ut, men jag tycker den känns något mindre. 405. 363, som det diffar. Det är helt otroligt alltså. Så det är... Det luktar gott. Men vi ska ta och smaka på den här. Köttet. Nog så påminner väl, det är ju samma som man köper hem och jag steker upp och så, men jag steker mitt mycket hårdare. Picklad rödkål. Det var riktigt trevligt. Leta upp en liten kycklingbit och smaka här. Så. Smakar som traditionell. Om det är värt pengarna. Ja, det kan man nog säga. Så snabblunch sådär, men det här får bli vår middag idag. Så jag tackar en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen ni gör idag på ett annat vis inspirerad. Vi går och köpa kebab. Den kostar 85 spänn i standard. En dag till så är det rabatt om man är upp med plusmedlem. Då ses vi. Får ni ha det. Tja!